Ska vi lägga loss ifrån den här bryggan och använda förspringet och köra för att komma ut? Då förbereder vi genom att vi fändrar av lite extra här på förskeppet. Vi kastar loss allting. Förändan. Kalle tar akterändan. Kalle lägger i växel. Styr gärna lite styrbord. Vi vrider ut häcken. Så aktar man sig så att man inte går emot med en peke eller en pulpet här mot bryggan eller båten. Sen lägger den Kalle neutral. Vi släpper förspringet. Och kommer ut så här enkelt. Världens bästa båtskola, eller hur?